hon den där din kollega, heter hon Kajsa? Ja, Kajsa. Hon verkar vara sån som, hon verkar vara den som tar för sig lite för mycket däremot. Mm. Lite too much. Mm. Hon skulle bara ha käften och bara göra som jag säger typ. Jag hade ju dödat henne om hon skulle ställa mig. När jag kände att Kajsa var vidrig, det var väl, det var när vi kom in, när Frida sa då att Sibel var nästa bloggare. Då gjorde då hon så här, typ hon humlade lite med ögonen lite. Och då jag bara, gud vilken jävla f***.